Snåke! Peter, blir applåder så då väntar ni bara. Ja. Trollkarlen från Oz är viktigt för oss för att vi vill med vår föreställning visa att olikheter befrämjar samhället och gör samhället bättre att leva i. Välkomna till landet Oz! Resan till Oz bygger på människors olikheter. Men när de kommer fram till Oz så kommer de på att de duger som de är. Och det är det vi vill förmedla med pjäsen. Jag vill säga tack till alla lottköpare som har gjort det här möjligt. Pengarna från Postkodlotteriet betyder att vi kan förverkliga ett drömprojekt. Att nå ut i samhället och visa att olikheter berikar.